Tina Nordström avslöjar sanningen om dolda familjelivet. Tina Nordström syns frekvent i TV-rutan och hon är alltid väldigt öppen och bjuder på sig själv. Men sin familj är hon då desto mer hemlighetsfull kring. Här är anledningen. Tina Nordström, 50, har varit i TV-rutan de senaste 22 åren och hon har verkligen blivit mat-Tina tillsammans med hela svenska folket. Under årens lopp har hon lett alla möjliga tv-program, men nu för tiden är det Hela Sverige bakar som vi ser henne i. Tina bjuder alltid mycket på sig själv och hennes varma personlighet går rakt igenom tv-rutan. Men något som hon däremot inte brukar prata om i samma utsträckning är familjen. Tina Nordströms familjeliv med maken Martin. Sedan 30 år tillbaka är Tina tillsammans med Martin Holmqvist och de gifte sig 2011. Tina har tidigare berättat vad det var som fick henne att falla för sin livskamrat. Han är inte alls lika rastlös som jag, men att vara varandras motpoler är vad som gör ett bra äktenskap. Jag behöver honom, och han behöver nog mig också, har hon tidigare sagt om maken Martin i en intervju med Femina. Tina och Martin har två barn, sonen Albin, född 2009, och dottern Elise, född 2006. Men barnen har hon dock valt att hålla utanför rampljuset. Mina barn har lärt sig att alltid gå bakom mig när folk kommer fram och vill ta bilder. Som familj har vi aldrig velat fronta några tidningar och tar heller aldrig emot någon hemma. Det är min frizon. Jag är väldigt mycket mer än mitt jobb, har hon berättat för Femina. Tina Nordströms nya ord om dolda familjelivet. I en ny intervju med Aftonbladet berättar hon mer om beslutet kring barnen och varför hon vill leva sitt familjeliv i det dolda. Jag har aldrig varit betuttad i att visa upp hela mitt liv. Det är väldigt lätt att visa upp hela sin familj och barn. Helt plötsligt blottar du dig och du blir hudlös. För mig är det viktigt att ha hud och inte släppa in folk i det innersta, säger hon och fortsätter. Vi är en tigt familj, men det är väl att jag har fått göra mina grejer och hans sina. Sedan att man älskar varandra inifrån och ut, det är 100% kärlek. Det är ljuvligt att vara gift och det är ljuvligt att vara tillsammans med varandra så länge. Då har man hittat rätt.